Välkomna till snö i vloggvärld idag. Alltså jag kan inte beskriva hur jobbigt det kan vara med snö. Det kan ni säkert veta själva kanske, men det kan också vara kul i snö. Men jag gillar inte snö. Det ställer bara till massa besvär. Man får skotta, det blir kallt. Och sen dessutom här på västkusten så smälter det bort dagen efter och så blir det is. Och sen när man bromsar så hamnar man 200 meter längre bort. Nu är tokig snö alltså. Vi ska inte ta fram sommarmöblerna än. Inte riktigt än. Snart. Väldigt snart. Bollen ligger där borta. Ta den då. Jag tar bollen. Hitta bollen. Så nära men ändå så långt borta. Går det bra Maja? På en sån här. Mycket dålig idé tror jag. Hoppas att jag slår ihjäl va? Kom igen. Okej. Holy shit! Nej! Vad är mina termobyxor? Ja, det vet jag inte. Jag har nog inga. Jag brukar inte leka så mycket i snö. Flytta på er så jag kör över er! Pip, pip! Pip, pip! Den här kameran är inte riktigt vattensäker så vi får gå in med den. Fast det var ju kul här. Riktigt kul faktiskt. Första gången åker någon slags pulka på hur många år som helst. Fast det är kallt. Stämmer oss för att ta det här äventyret något längre genom att åka ut i golfbanan och ta deras backare istället för de är lite längre. Så nu åker vi allihopa. Häng med. Lite mer här ute, eller ja, det är lite mer djupare snö här ute på golfbanan än vad det är hos oss. Men det är vaskigt kallt alltså. Och det var svår väg hit över djupsnö liksom. Driver på vissa delar av vägen så att det var inget trevligt alltså. Hoppas vi kommer hem igen. Det verkar vi snart. Nu ska vi åka pulka. Häng med!
faktum är att det blåser så mycket här ute så att det är som att vara i Sibirien. Därav den här. Den är faktiskt bra, den här mössan, snedsträck, vad man nu ska kalla det. Så jag satte mig i bilen lite här för att jag åker inte pulka direkt just nu i alla fall. Men det blåser ifrån, alltså blåser därifrån. Och det är precis där utanför man står. Så jag kan inte ens vända mig åt det hållet. Och titta, för att då får jag snön fast i jag glasögon rakt in i ögonen. En backe, men det skvätte lite snö och linderskepsen och också skogen, men den hittar vi snart igen. Jag fick gå och sätta mig i bilen och värma mig här igen för att jag vill inte bli sjuk när man ska jobba, för att då får man inga pengar. Så är det. Så jag satte mig här och värmer mig lite. Jag ska köra bort en bit där så ska vi se om vi ser dem. Vad tror du igen? Var det roligt, Klara? Jättekul. Var det roligt, Jonathan? Ja. Du får gärna stänga dörren. Nej, du får inte plats. Nej, du får inte plats. Vad ska vi göra? Jag sticker över den. Åh, äntligen åka hem. Det är skönt. Det är lite kylslaget. Later. Med tanke på att det snöar fortfarande så vi säger tack för idag och vi syns i nästa vlogg igen. Härligt att ni är här. Om ni inte prenumererar så gör gärna det. Tjingling, badring och varje sekund en chans att ändra allt.